Tjej och Kim, det här var Joakim. Välkommen till min kanal. Hallå Kebbe! Hallå! Var det dags att köra ännu ett spel? Ja, på Facebook, eller Let's Try Facebook Games, eller något sånt. Vad det heter, jag kommer inte ihåg. Det blir ett Soccer Stars idag. Ja. Så, vi ska väl köra då? Bjuder jag in dig. Ja. Vilken ska vi köra på en, där du har... Och det blir Casper. Ja. Då kör vi då. Detta är rätt så roligt detta spel. Man ska göra mål. Nu är det fotboll. Nu är det fotboll. Och det är du som börjar. Bra räddning där. Nu blir det mål. Nej. Nu blev det mål. Nej. Åh, de är svåra när de är svåra. Nej. Rätt så bra skott här. Den kan du inte göra mål på, tror jag. Nej. Haha. Åh, oh, där ligger riset till. Ja. Nej, jag har inget försvar. Välkommen till klubben. Det var försvarsspelen. Se, tar den bara, annars har jag gått emot. Skickar vi ut bollen till vänsterkanten. Nej! Vi kör ett sånt här spel. Det är helt ett sånt game. Vad sa du? Vi kör ett game. Ja. Det är, jag tror det är tre mål. Tre mål. Nej, varför gjorde jag så? Den hade fart den bollen. Nej. Vad hände? Så. Nej! Det brukar man kan inte göra ett skit där heller. Det var ändå 2-0. Vi kör en runda till, det gick så snabbt. Kör en runda till. Okej. Vi är samma level ju. Ja. Yeah. Nej, nu ska jag bara lika allvar. Det är svårt att veta om man ska gå på bollen, är det? Mm. Flyter den sig så? Därför. Nej, det var jävligt bra det. Nej! Snacka om att lägga upp den. Missar den när du kass. Då undrar man kan sätta den direkt på ett skott. Det kan man. Kan man? Mm. Jag har gjort det. Men det är vilket försvar man har. Mm. Det du har går det. Och det jag har. Så det är rätt gött man hör med klackarna. Vad var det för skott? Jag vet inte. Nu kör vi. Nej! Nej, jag måste ju få väck den här från något jävla sätt.
Ja, det var väldigt bra. Jamen! Nej, det var inte bra. Ja! Ett, ett. Jag bombar. Nej, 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 nej. Stolpen. Och så får du läge här nu. Såg du den? Spännande, det är inte. Ja, nej! Jag vet inte om jag kört 3-1 bara för det. Den ligger ju inte bara där, säger man. Snyggt! Du vann. Ja, då får vi ha en av dem. Jag levlade upp. Va? Jag levlade upp. Va? Jag levlade upp. Mm. Vi får ha en match till. Japp. Titta man, den som vinner, vinner man. Vad fan kunde du levla upp då? Jag fick mycket, fick XP. Det går. Mm. I din tå. Vad ska du göra? Jag vet inte vad jag testar med. Det blir helt förhållande. Nej, kolla. Vad? Ja, snyggt. Kan du bli kast på mästaren? Nej. Kasper wins. Jag får gratulera. Jaha. Ja, vad fick du för betyg då? Vad betyg? Detta. Jaha. Det är för jag, det var inte roligare än. Jo, det är lika roligt som det pool. 8 pool. Tycker jag. Vi har de 4 här också. Ja, du då? 3,5, för jag tycker det är svårt att styra här. Alltså, du har inte sån redig kontroll. Nej. Det är rätt så kul ändå. Jaja. Då säger vi så. Avslutar vi där då. Japp. Och ni har det gött så länge. Japp, yep. Hej hej. Kommer vi. Hej hej.